Staffan, doping! Mm. Och sanningen ska fram. Vet du om att det är många som frågar varför du tittar så konstigt? Mm. Under lugg? Mm. Varför är det egentligen? Jo, det är det att jag vill inte bli känd. Vem vill inte det? Nej, allvarligt talat. Faktum är att det ser ut som du har sålt smöret och övertrasserat checkkontot. Jag har inte övertrasserat sedan jag var i Blackeberg. Kul. Det går fort. Det går hastigt. Det går raskt. Farten är imponerande under den svenska pophimlen. Innan vi tittar på nyheterna idag, en snabb titt på förra listan. Om 49 minuter vet ni hur den nya listan ser ut. 20 poplåtar i toppen och så naturligtvis 5 bubblare. 5 fräscha låtar som sticker upp trynet och prövar lyckan. Har vi sagt hej och välkomna? Ja, men vi skulle ju avstå från det. Ja, visst ja. Mina damer och grabbar, på 20:e plats och nya på listan. Annika, säg något vettigt. Jag tror mig veta vad sex är och jag vet vad vi är. Det ska dansas här. På sätt och vis. Ska vi dansa? Nej! Vi ska leda ett program. Ja, visst ja. Man kan nog säga att du är klart ledande i det här programmet. Ja, till leda. Jankell, tänk dig en medelålders man i en bil på väg söderut i uselt väder. Regn och hagel, tänk dig det. Mm. Tänk dig att han får syn på en liftare, en kvinna som han plockar upp. Tänk dig att det är en stämning av vemod under hela den här bilfärden söderut. Tänk dig att båda är på flykt, men ingen vet från vad. Ljusår från Eldorado, men halvvägs till Göteborg. I en torka bladsfandango kom jag dansande ifrån norr. Ett stenkast in i natten, just när ledan. Någonstans en natt på väg med
jag stack iväg från framtiden i morse. Hon frågade vart jag skulle. Jag såg mot södra korsen. Någonstans en natt på väg mellan dåsen. Det kunde vara vägen bort eller vägen hem. Vägen hem. Mot södra korset med Ted Ström är också ny på listan. På 19:e plats ligger han. Direkt in på 18:e plats. Direkt? Vadå direkt? Direkt in alltså. Eva Dahlgren med Ung och stolt. Ja, hur fan inte det? Stolt är han i alla fall. Det har verkligen varit Eva Dahlgrens år i år. Direkt efter Regnrock runt Riketurnén har han getts ut på egen turné. Inte bara i Norge. Tredje nykomlingen på raken. Vi har många nya låtar i listan. Inte mindre än 8 nya kan vi presentera idag. Av stamgäst här. Du var ju med förra listan också med en låt, fast en annan. Vipkort. Gå förbi kön. Aha. Som på, Sån här populärmusik, Orup. Vad ska man ha den till egentligen? Ja, man kan ha den när man dammsuger, när man är i tvättstugan, sådana saker. Vad hette din frisör innan han fick sparken förmodligen? Min frisör? Mm.
Det kommer jag inte ens ihåg. Det var så länge sedan. Nu går det oerhört bra för dig och du är känd och populär och säljer allt mer. Har du kvar din ödmjukhet? Vad heter det? Från Bohuslän, om Bohuslän, till Bohuslän. Öbana har funkit till 16:e plats med Evert Taubes inbjudan till Bohuslän. I tränges Skagerrak med blåa kilar och strida strömmar klara som kristall. Staffan, jag tror jag vågar påstå att det finns en låt som har... Den passar bättre in i listan än någon annan. Ja, ja, du menar Rickards och Traddans gamla paradnummer. Just. Det är ju ett gammalt örhänge som inte blir sämre för att det skrudats i 80-talets musikaliska dräkt. Du gamla, du fria. Nationalsången trängde in på 15:e plats, kostade på 3. Får man göra så här med Du gamla, du fria? Ja, det får man. Faktiskt. Den här teknikmiljön som du och Henken har, det ser ut som den här datorcentralen. Varför ska man datorisera musiken? För att effektivisera den. Att den ska bli vackrare och bättre. Att den ska passa till 80-talet. Det är ingen som tar illa upp för att man gör så här med nationalsången? Nej, jag tror inte det faktiskt. Till och med Sivert tyckte att det var okej, sa han. Varför sjunger ni inte? Kan inte texten du och Henkan? Ja, jag kan den inte, men Henkan kan den faktiskt. Men vi tänkte att det vore konstigt om han sjöng den och jag inte. Så att därför så avstod vi. Vår första bubblare finns här i studion. Bubblare, det är de låtarna som är med i programmet utan att ligga på listan med 20 i topp. Vi har 5 bubblare i varje program och de kommer lite då och då. Jag kanske undrar varför vi spelar så olika långt på olika låtar. Så att helt enkelt att vi spelar mest på de låtar som har avancerat som är på väg uppåt. Medan de som ligger still eller rasar spelar vi bara en liten snutt av. Så grym är verkligheten. Men nu alltså dagens första bubblare. Möt grabbarna och orkesterledaren som har en av Pop-Sveriges häftigaste röster.
Vi bubblar vidare med ett ensamt hjärta, Hjärta med E. Artisten vi möter nu heter Erik Gadd och är en ny bekantskap för de flesta. Undrar hur många getingar han får, Dopsting. Klösa. Det vet jag vad det är, men smal. Vad är det? Bra fråga. Gängen kommer som helst från Gotland och ligger kvar på 14:e plats med det här oväsendet. Lucky weekend! Hej, hej! Lucky weekend! Hej, det är jävla okej! Lucky weekend! Lucky weekend! Det går uppåt för de glada hårdrockarna Dalton. Från 19:e plats till 13:e med You're Not My Lover. Det var väl roligt? Hårfaget. Neråt, neråt för Gemini och Mio, My Mio. Undrar varför? Mio, My Mio. Ja, det är svårt att säga varför det går neråt. En analys av orsakerna vill jag helst inte ge min i. Sweat pouring down my back. The music was loud. It pleased the crowd. That MC sure got the night.
I was sipping on a drink when I got a twing. Like a bird was making a pass. She was looking at me, way down my knee, and smiled like I had real claws. Her eyes said, cool shoes, baby, yeah, real cool shoes. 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 I looked at my friend when I saw her bend down with a looking glass. She focused the tag, gave a big smile, like she'd found a rare antique vase. She stood up again, gave a note to my friend, and pointed like the note was for me. And when she walked away, I know I couldn't stay. She was a flower and I'm a bee. The note said, cool shoes, baby, yeah, real cool shoes. Cool shoes, baby, yeah, real cool shoes. Cool shoes, baby, yeah, real cool shoes. I was, or was it a mistake? I know I had to go and find out. So I followed her, got hold of her fur, and looked at her with doubt. She was hiding a smile, and I thought for a while, she's just after some fun. And she pulled out my flyer and made an inquiry if I was the singer of the Leather Nun. 'Cause I've got cool shoes, baby, yeah, real cool shoes. Leather Nun gick rakt in på 11:e plats. Cool Shoes. Leather Nun är ett band som nog inte riktigt trivs om de inte kan sätta myror i huvudet på både skivpublik och kritiker. Vad ska man säga om det här? Punkrapping? Hårdrock igen i listan, men inte fullt lika öset som med Dalton just. Tvärtom, drömmande, känsligt, lugnt. Motherload från Örebro har kommit hit till listans studio och bubblar med Wise Man. Lundell har tappat 5 placeringar idag. På 10:e plats med För din skull. För din skull ska jag ta mig lugnare. För din skull ska jag stränga gitarren igen. Direkt in på 9:e plats. Från Malmö med vätesuperoxiden jämnt fördelad över samtliga berörda hårstrån. Högt tempo direkt. Direkt. När listan presenterar det glittrande stjärnskottet, Carl Kanga. Wow.
Asian eyes and everything nice. Switchblade lips, she's a shot from the hip. She's a teenage obsession. Oh, love and erection. She's like a rainy day blues, a burnout fuse. A rocket from space, such a family disgrace. She's a reason for a living, a precious gift I've been given. Well, she's Miss Alright, my guiding light for the night. She's a wipeout girl, a wipeout girl. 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 There ain't no other girl in the whole wide world. She's a motor going wild, an innocent child. A child from the sky, she's as sweet as a lie. I'm gonna call her on the phone. She's a nasty lover for a reason. She's a wipeout girl, a wipeout girl. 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 And there ain't no other girl in the whole wide world. Vad var det jag sa? Carl Kanga gick direkt in på nionde plats. Nådde en stjärnkarriär, har börjat spira. Carl Kanga från Malmö. Carl Kanga, är det ditt riktiga namn? Nej, är det inte. Var har du hittat det? Det är från min gamla grupp Katanga. Jaha, ja just det. Som körde med disco mer än... Nej, lite mer dans och inte hög musik. Ja. Jag hörde en fågel viska att du inte får gå ostörd på Malmös gator. Är det sant? Det är bara skryt. Absolut. Du, därför är jag så långt hår nu, för de har börjat dra av det. Jag hoppas du inte tog illa upp för Staffans presentation med håret. Hör du, oss emellan så här, har du någon idol? Mm. Håkan Blad i Malmö. I Want You, den kollektivkomponerade balladen från Rock runt riket, har fortsatt att backa. Ner 5 placeringar till 8:e plats. –1987 tappar bara en placering idag, plats 7 för Imperiet. I första programmet bubblade Lolitorna mitt i gokartbanans refug. Idag har de kört rätt in på 6:e plats, Lolita Pop och Mind Your Eye.
mjölk och smet, sirap och marsipan, sås glasyr med spritsad grädde och florsocker. Förlåt mig Staffan, är inte det där något tårtrecept? Jo, precis. Egentligen. Ros på femte plats. Får vi frästa med en liten godisbit? Jag tror det har varit nog med sötsaker idag för mig i alla fall. Det där är Lars Ros. Åh, det var inte dåligt. Du, när man gör en sån drastisk sak som att övergå från klassisk piano till spela såna här lättviktiga låtar, vad säger de gamla symfonikompisarna då? Ja, jag har inte talat med så många. Vad säger Birgit Nilsson? Hon tycker det är ganska roligt. Hon har köpt flera av mina skivor och delat ut. Så det är bara skojigt. Det här namnet Örongodis, hittar du på det för att, så att säga, ta loven av eventuell kritik för att du blir för lättviktig? Nej, jag har använt det faktiskt nästan 10 år tror jag. Jag har gjort lite konserter och spelat lite lättblandad musik. Börja med lite Mozart och Schumann och lite av mina gamla salongstycken och sånt där, Jungfruns bön och skojat och kallat det för Örongodis. Och sen tänkte jag kanske att det kunde vara en bra titel för en platta. Kan pianot bli lika hippt som elgitarren, tror du? Ja, vi får väl stå på några år till och få se om man kan hjälpa till. Nu är det dags igen för megavideohitten från förra listan. Hasse, Bosse, Sten-Åke, Ingmar, Hasse. Vad blir det, dopping? Elementärt, Jan Kell. Bandans. Då vill jag dansa, dansa bara med dig. Lova mig, säg inte nej. För vi två kan tillsammans nå fram till lyckan hand i hand. Ja, vi två kan tillsammans nå fram till lyckan hand i hand. Då vill jag dansa, dansa, svänga mig loss. Bjuda dig att bugga hela natten, kom loss. Hör hur det svänger. Ingmar Nordströms ligger kvar på fjärde plats. Du ser lite skrynklig ut, Pudding. Jo, men vem vill uppfattas som slätstruken i det här mediot, dockan? Det ska bubblas här, på sätt och vis. Inga fler frågor. Flygande fanor och i vind och i regn. Går vi med händerna knivna. Vadå? Ja, men snälla Lasse, vad är det här? Har du ingenting mer kommersiellt? Det är ju ändå ett popprogram, listan, va? Ja, men jag gör så gott vi kan. Ja, okej, men då tar vi den. Lisa vänder sig i sängen. Sträcker sig mot Lilleberg. Du, vi måste leva länge. Det finns så mycket för oss här. Och medan staden runt om vaknar håller de hårt om varann.
sus över vårt land. Och frusna löv virvlar med den, faller ner på en frusen strand. Men på havet utanför oss, där rasar stormen vild och hård. Det finns någonting i den som rör oss, som vi tar fatt och gör till vår, för vi lever än. Näst sista bubblaren idag, Lasse Tinander, Så gott vi kan. Jag ska till New York. Innan vi kollar läget i den absoluta toppen ger vi plats åt den femte och sista bubblaren, The Light from Fantasia, ett bubblande äventyr i ljud och bild. I heard the news, some strange crusaders caused a sensation in our town. The city guard had tried to stop them, they couldn't bring them down. I saw a glow outside my window and looked for somewhere where I could hide. I knew those marching white paraders were there to take me for a ride. Det kallas French Revolution, ett helt nytt band med en idel rutinerade sångare och musiker. Bakom namnet finns personer som Paris Edvinsson, Jonas Warnebring, Vicky Benkert, Björn Gisson Lind, Kjell Segerbrandt och Jonas Isaksson. 20 topp och 5 som vill upp presenteras nonstop. Listan ser ni varannan torsdag 19.10 och varannan söndag morgon 9.20. Sätt på kaffe eller te vid 9.10. Tack. Vi vet. Va? Har det varit någon dramatik i toppenstriden? Har stickor och strån rykt medan giganterna på skivtoppens hetsiga peppa drabbar samman utan både hämningar och takt? Har den stora sensationen inträffat? Väntar ett historiskt avslöjande? Nej!
1-2. Millas mirakel på andra plats även den här gången. Rytmen av ett regn. Ja, inga överraskningar här. Ingen dramatik. Skönt, tycker jag. Annars är det jämnt förändringar och omväxling. Det blir enformigt till slut. Jag vill ha lite enformighet som omväxling. Då drar vi hela listan snabbt från botten. 20:e plats, Vi sex, dansa i månens sken. 19:e plats, Ted Ström, mot Södra korset. 18:e plats, Eva Dahlgren, ung och stolt. 17:e plats, Orup, är du redo? 16:e plats, Öbarna, inbjudan till Bohuslän. 15:e plats, Costa Apetrea, du gamla, du fria. 14:e plats, Smaklösa, Lucky Weekend. 13:e plats, Dalton, You're not my lover. 12:e plats, Gemini, Mio my Mio. 11:e plats, Leather Nun, Cool Shoes. 10:e plats, Ulf Lundell, För din skull. 9:e plats, Carl Kanga, Wipeout Girl. 8:e plats, Rock runt riket, I want you. 7:e plats, Imperiet, 1987. 6:e plats, Lolita Pop, Mind Your Eye. 5:e plats, Lars Roos, Den sanna kärleken. 4:e plats, Ingmar Nordströms orkester, Dansa dansa. 3:e plats, Orup igen, Jag blir hellre jagad av vargar. 2:a plats, Millas mirakel, Rytmen av ett regn. Och bubblarna idag var Lasse Tenander, Så gott vi kan. Motherlode, Wise Man. Sussis orkester, Vill inte förlora dig. Erik Gadd, Ett ensamt hjärta. French Revolution, The Light from Fantasia. Och 1:a på listan. Det blir inget Nobelpris till er som har lyckats räkna ut att det är Peter Lemark. Han tycks vara ohotad än så länge. Vi får se vad som bubblar fram om 2 veckor. Håll om mig. Visst. Vad är det för grop som vi ramlat i, du och jag? Vad är det för krafter, vad är det för skuggor som rider oss natt som dag? Allt där ute hotar oss och hemsöker vårt hopp. Så stäng ditt fönster, lås din dörr, en svart måne har gått upp. Göm dina händer, döm dina spår. Håll om mig älskling, håll om mig hårt. Var vi förblindade, gjorde vi fel när vi gav upp allt för en dröm. Låt dina fingrar som avhärde mod, låt dem röra mig tills jag glömt. Värnlöst vagga mig till rytmen av mitt namn. Ta min trohet, bär den ömt, ta emot den som ett lamm. Döm mina händer, döm mina spår. Håll om mig älskling, håll om mig hårt. Lösa segel, styr iväg, låt oss någon gång komma fram. Göm mina händer, döm mina spår. Håll om mig älskling, håll om mig hårt. Göm mina händer, döm mina spår. Vi tror vi stannar där.